Jaha. Kör på Vojens första kvalet. David från ett tid. Ja, det är Hans Andersen som återigen tar starten. Andreas Jonsson, Seiferino peppar till, men Andreas vänder till. Men Seiferino, oj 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 oj. Herregud. Och över på andra sidan. Andersen far över. Seiferino växer. Han står på tvären där och Hans har ingenstans att ta väg utan... Aj. Och helt sonika så flyger rakt över sargen där. Hur vårdslöst är den där en gång ifrån Seiferino? Ja, alltså visst det är tufft han går in där, men det där är ju normalt man går in där, men där han kör fastna i marmen så han tappar ju balansen då samtidigt. Och Andersen är uppe på fötter igen. Härligt att se. Man ser alltså han har ju en bra fart där. Han har ju bestämt sig igen där att gå in också. Så att han rör till, tror jag, Hans styr lite grann ingången också. Så att